Jag tänkte jag skulle helt enkelt prata lite kort egentligen om. Vi har jobbat med ett projekt ganska länge. Och vi, det är en transdisciplinär forskargrupp kan man säga. Så vi har jobbat ungefär 10 år i samma område på Svalbard, det nordvästra hörnet där uppe. Och då har vi jobbat med lite olika inriktningar. En av de platserna man alltid kommer i kontakt med, det är ju André-expeditionen då givetvis, och Andrés plats. Och det, när man är här i Gränna så blir det ju liksom givetvis lite fokus på det. Och det är ju en oerhört speciell expedition. Och det ska bli spännande att höra Bea sen här prata om sitt arbete. Virgohamnar med en omnejd. När vi diskuterade den här, vad jag skulle prata om idag, så pratade vi lite om det här. Men om vi kanske ska prata om just Virgohamnar. Vad vi gör, det är att vi arbetar. Det här senaste projektet som finansieras av Vetenskapsrådet, det har då handlat om extended reef photography. Och det är egentligen en expanderad typ av en ganska enkel traditionell metod som man går ut på, att man arbetar med arkivmaterial, alltså fotografier. Vi åker ut, vi söker upp de platserna där det här materialet en gång har tagits, och så tar vi nya bilder och då skapar man möjlighet att se förändringar över tid. Så är det. Och sen så jobbar jag ju en hel del då med visualisering och framförallt storytelling då. Och det är egentligen ytterligare en del, och det är vårt remote research, och det är kan man säga fjärrforskning. Det handlar om att försöka idag då bygga miljöer som jag sett här nu, som Jonathan har gjort. Det är ett lysande exempel på det, så jag känner också att det finns en bra, jag har en bra grund här nu som jag kan använda när jag pratar, att referera bakåt till dem. Ni har sett väldigt mycket av teknikerna som är möjliga här nu. Det vi jobbar också med det här Virtual Arctic Archive Svalbard, och det är egentligen att vi försöker skapa ett stort arkiv kring det här materialet som då är nordvästra Spetsbergen och nordvästra Svalbard. Men jag har ingen karta här, men så egentligen skulle jag haft det så jag kunde peka ut var någonstans. Men om vi tänker Svalbard som en ögrupp, så uppe i nordvästra hörnet, det är där vi håller till då. En anledning till det är dels att vi har haft mycket material därifrån som vi har börjat jobba med, så har vi blivit kvar där. Men sen är det en väldigt speciell plats. Det är kanske den mest historiska plats som finns på Svalbard. Av den anledningen att det var också där som Barents seglade in en gång i tiden då, när Svalbard upptäcktes 1596. Vi förhåller oss till det tidsspannet kan man säga. 1596 till idag. Och vi siktar då framåt. Det är själva. Och det här är några av de som är med i det här projektet. Och vi jobbar mycket med Norsk Polarinstitut bland annat då. Och sen är det en del andra institutioner uppe i Norge. Vi jobbar med ett engelskt universitet, men den som vi jobbar med är från Norge. Så man kan säga att det är ett skandinaviskt projekt. Men jag skulle vilja göra bara en kort notering innan jag börjar. Och det är just det här med svenska kulturarvet och Svalbard. Och det är ju så att André-expeditionen är det helt klart mest kända, skulle jag vilja säga. Och kanske det som är mest genomarbetat. Och med platser som är välbesökta och som den som är intresserad av expeditionen gärna vill besöka dessutom, och ofta gör det då. Och det är tillgängligt. Men det finns ju fler. Och jag skulle bara säga, liksom, med den tekniken vi har sett idag så skulle vi kunna göra så mycket mer med vårt svenska kulturarv på Svalbard. En sån här plats är Svenskhuset, som då är kopplat till en Nordensköld. Det är då Adolf Erik Nordenskjöld, 1872. Så ska jag tänka, och här, mannen som står här sitter också i rummet här. Och det här är från 2016 när vi besökte den här platsen då. Väldigt lättillgängligt, ligger nära Långebyn. Man kan åka på dagsutflykt dit om man vill. Det är ett av de äldsta husen, om inte det är det äldsta huset idag, som står på Svalbard fortfarande. Det används som alltid som en sån här nödstuga om man behöver det. Men det är också väldigt välbesökt. Och det är lite kul inne i här, för där har man till exempel, om man är väldigt nördig så kan man gå in och så kan man leta upp. Det är lite mörkt där inne, men har man en liten lampa eller telefon, har ju alla idag, så kan man se hur man har tecknat sina namn till exempel på väggarna där inne, som har varit där. Och André var ju här då 1882-83, sitt första möte med Arktis. Sen har vi en annan plats, och då rör vi oss lite mer nordöst på Svalbard. Och det är den svenska gravmätningsexpeditionens hus då, i Sorgefjorden. Och det är också en sån här plats som har en otrolig historia, Sorgefjorden då. Och långt tillbaka till valfångstiden. Här, bara anekdotiskt, här utspelades faktiskt ett av de få sjöslagen uppe på Svalbard.
Det var när fransmännen skulle driva ut de holländska valfångarna så blev det en konfrontation här uppe då. Två stora franska krigsfartyg som mötte de mindre valfångarna som var holländare. De var också beväpnade och lyckades till slut att ta sig ut på floden då. Hekla hamnen då, som det här huset ligger i, det är Parry då, som var här med sitt fartyg på 1820-talet. Så det finns en lång historia även här. Det här huset stod en bra bit in på 1900-talet. Och 2011 stod det så här. Men man kan väl säga så här att det finns även här då en väldigt rik historia att berätta. Och här finns jättemycket material. Inte kanske riktigt lika mycket fotomaterial som det finns från Andrés polarexpedition. Det är ju det som är den riktigt unika med Andrés expedition. Att vi har ett otroligt material att jobba med. Det finns mycket här också. Och här skulle man definitivt kunna använda all den teknik som Jonas har visat upp. Alla de möjligheter som finns för att också rekonstruera den här platsen. Och berätta om den här platsen då. Och igen, den har ju en lång historia som går tillbaka till då, den tiden då Svalbard var centrum för en stor del av den europeiska ekonomin vad det gällde valfångst. Jag vill bara en liten anekdot igen. Det är att det här är ett foto som tas 1861 i den här fjorden. 1861 tror vi är det första året när man fotograferar Svalbard. Det är en svensk fotograf och det är en liten intressant historia. Som jag också kopplat till Bea. Jag tänker alltid på Bea när jag tittar på Axel Goes arbete. Han var läkare. Det är två läkare som då är pionjärerna inom svensk polarfotografi kan vi säga. Det är Axel Envall och det är Axel Goes. Och de här bilderna finns på KVA i Stockholm. Vi letar fortfarande efter panorama som han tar och som vi vet av vittnesmål ska finnas. Men vi hittar inte. Så kanske vid ett annat tillfälle så kan vi återkomma till det. Det tas inte här, det tas i Magdalenafjorden. Men ett av de andra platser då, det är Mosselbukta. Och då är vi tillbaka i Nordensköld igen här. Det här är den övervintringsstation som hans expedition 1872-73 har då. Och det här är också en ganska speciell plats då. Det ser ut så här från den vin idag. Och här finns det ganska mycket material. Så här finns det en hel del fotomaterial som man skulle kunna använda för att rekonstruera den här platsen då. Och det är också en sån där väldigt spännande expedition som har stora ambitioner och som gör mycket och som är kopplad till faktiskt det som hände sen nere i det första huset som vi såg, det svenska huset. För här sker det ju en massa saker som då får olika konsekvenser. Bland annat så blir det ett mysterium som skapas nere i svenska huset med ett antal döda unga valfångare då. Som går under där av Sjöbjugg. Ja, det finns många sådana här kopplingar som man kan göra då. Och den här platsen är lite speciell då. Och det är återigen ett sånt här ställe som är tillgängligt. Så det är inte alls svårt att ta sig hit. Och det finns jättemycket material. Så här skulle man definitivt kunna jobba med samma typer av tekniker. Och helt enkelt återskapa det som är då ett svenskt kulturarv idag. Det om det när det gäller andra expeditioner. Virgohamna då, Andrés expedition. Jag har jobbat ganska länge med Andrés expedition, men det är framför allt egentligen Strindberg som fotograf som har varit min. Det var så jag kom in i expeditionen då. Och det som är så kul med expeditionen är att det finns många olika ingångar. Så det är verkligen ett sånt transdisciplinärt område med Andrés expedition som då liksom på något vis har sitt centrum här i Gränna och man samlas här. Harald Inge Kokeri kan man inte undgå när man talar om Virgohamna. Därför att Virgohamna, det får ju sitt namn 1896. Det är ju det ett av fartygen som kommer upp här då. Och när Strindberg karterar så ger han ju det här namnet då. Harlinge Kokeri, det låg här på 1600-talet. Och det ser vi också spåren av i Virgohamna då. Strindberg gör en karta 1896 med hjälp av fotografi. Och jag har följt ganska mycket av hans fotografier då. Så här ser den här platsen ut då. När man går upp på ett berg. Och det här är taget då. I Strindbergs tid då. Och det är taget av Strindberg då. Man ser ett nummer där nere till exempel. Det ingår alltså i hans karteringsserie. Och här ser man också att här har man inte tagit i land. Så det är en ganska tidig bild då. Och sen så här såg det ut 1898.
efter att expeditionen hade liksom lämnat och allting var borta, så hade ballonghuset rasat ner. Huset som ligger där borta, det är Pikes hus. Det var ett hus som aldrig expeditionen kunde använda. Och som man brukade då, det står inte kvar idag. Men rester, delar av det här, finns ju kvar fortfarande då. Och så här såg den här platsen ut när vi var här 2016, även detta man har sett. Och det ligger inte så mycket virke kvar, men platsen är ju ganska lättillgänglig, även den här då. Så här finns det väldigt, väldigt liksom stora möjligheter egentligen att jobba. Den är väl skyddad idag, så man måste ha tillstånd för att gå in här. Men det är inga problem när man jobbar med forskningsprojekt. Jag tänkte jag skulle göra så här. Jag går ur och så ska jag bara visa er. Nu ska vi se om det är den filmen som jag har här. Nej, det var det inte. Jag tar upp en annan film här bara. Jag tänkte vi kan bara kika på hur det ser ut när man... när man kommer in då. Vi öppnar den. Då måste jag... Nej, det rullar den inte. Då. Är den redan öppen då? Så. Jag har inget ljud på, men det spelar ingen roll. Det ni ser här är ju då, alltså just när man kommer in mot Vegohamnen då, så ser det ut så här. Det var ju en bra plats de valde som utgångspunkt för expeditionen då. Den hade ju alla de förutsättningarna som man ville ha också. Så det var öppet mot norr men skyddat. Och vi är här egentligen, det här 2022 då. Och då är vi här för att just försöka och dokumentera. Det här ballonghuset låg ju här uppe då. Så man kommer in här. Och det är ju också det här med just det här med Harlinger kokeri. Problemet är liksom, man går här så blir det just det där att man ser att de la ju sitt basläger rakt in i de här lämningarna från den holländska våldfångstiden. Så här ligger gravar, det ligger rester av späckugnar och så vidare. Det ska man aldrig göra idag. Vi har ju liksom tillstånd för att gå in här, och vissa platser vi rör oss i har vi specialtillstånd till och med för att överhuvudtaget få gå i land. Men det var ju så på den tiden. Va? Sen har vi ju, om man står här så bakom ryggen så har man Wellmans lämningar som bara liksom ligger. Så här är också... Och det finns ju en norsk historiker som heter Pakuri Reimet som har jobbat mycket med det här och skrivit mycket om det. Och det är just det här med att de här lagren av kulturhistoria som man möter, framförallt när man kliver i land på väldigt många av de här kuststräckorna då, på Svalbard. Så det är väldigt spännande att jobba här uppe på grund av det då. Men jag tänkte att vi bara får en känsla för hur det ser ut. Jag ska ta och visa er sen ett annat litet kort klipp också med när man kommer upp en bit. Men det som vi jobbar med då är ju, så här ser det ut idag. Men om man då skulle stått här 1896 så hade det sett ut så här. Och det är den här just själva tanken då på att man skulle kunna återskapa ballonghuset. Och det är ju möjligt att göra det givetvis. Att vi har väldigt mycket data som man kan använda. Vi har också när det gäller ballonghuset så finns det en jätterik fotodokumentation. Både vad det gäller utsidan men också på insidan. Så det går ju faktiskt att tänka sig att man skulle kunna bygga upp det här virtuellt. Vi jobbar ju mest med VR-headsets för det vi gör idag. Nu har vi för första gången skickat ut ett museum, Västerbottens museum, där man ser det vi gör idag. Men tanken är också att vi ska komma in i den här domen då, som är byggd nere i Göteborg. Problemet där har varit att vi måste själva stå för ett rack med datorer. Och det går loss på 1 miljon. Så att det är lite så vi har ett litet problem där. Och vi löser. Men förr eller senare så löser vi det. Och där är ju då möjligheten att man kan jobba så här mycket mer storformat när det gäller immersiva tekniker. Då.
Och det är tanken med att kunna rekonstruera den här platsen då. Men jag tänker också på det som Jonathan visade upp här tidigare. Det finns så många aspekter och man kan jobba för så många olika vetenskapliga områden då när det gäller den här typen av rekonstruktioner. Och om man då går in i detalj i landskapet här uppe då, så är det så att när det gäller Vegohamnar så har vi ju då, som jag sa tidigare, det finns flera olika kulturlager kan man säga. När det gäller Andreas expedition så finns det egentligen inte så mycket kvar. Det, mycket av det här virket, det har liksom, det finns mängder med historier om hur det här har använts. Men mest bisarra är väl egentligen mannen som byggde en flotte och tänkte att han skulle ta sig ut mot polen då. Han kom inte långt. Men alltså det har använts, virket har liksom spritt sig ut över området då. Det här finns kvar däremot. Och det här är då en del av den gasapparat som användes för att producera gasen som behövdes. Och vi ser den här. Det är en sån här som det var då. Och det här så här såg det ut, det här gasverket då som man hade. Och det här är då en del av det som är kvar där. Och ni ser också här på marken så ligger det mycket järnfilspår som man använder. Så här ser det ut uppe vid ballonghuset då. Och där var en kamera just nu då. Men här man ser här så liksom, här kom liksom ledning in. Så här, men här borta ligger en grop då. Och det här, man har försökt då, och också i landskapet att få klart för sig hur stort var egentligen ballonghuset. Hur stort det? Så när man är här så kan man få en liten känsla för hur stort det var. Alltså själva ytan då. Och här är den här gropen som man hade för att få ner ballongkorgen när man skulle haka på den på ballongen då. Och så här såg det ut. Och då gick det ju från gasverket här och så går en ledning här in då. Där gasen, och så ser man här inne, ser man ballongkorgen. Och om vi då tar en liten sån tur. Ja, nu var det den där slutet. Vi ska ha... Nu ska se om den ligger här. Det är ju inte jag utan mina glasögon. Här tar jag så här. Jag går in. Jaha, tack. Ja, så här ser det i alla fall ut. Om man ser det här från luften då. Och då ser vi, då kan man se här. Här är vi och jobbar. Och Gorki som står här med kameran. Han är liksom inne i ballonghuset här nu då. Eller han närmar sig det. Men det ligger enorm liksom här. Och sen så flyger vi över liksom här. Så här. Ja, den låg egentligen här uppe. Men det vi kan göra i alla fall att vi kan få en lite annan känsla för hur det här såg ut då. Och att den här håller på att rackla nu så här, det är att drönarpiloten håller på och försöker liksom ge oss egentligen möjligheter att kunna titta på det här sen då. För att planera vidare arbete då. Ni ser ju drönarpiloten, han står där. Det är en av våra fältassistenter som kör den här då. Och där låg det här huset då. Alltså här får man också en liten känsla för det här. Det såg ut och längre bort så såg ni kanske Wellmans rester då. Här är den här gropen då. Så här är ganska centralt inne i ballonghuset. Det här materialet håller vi på och arbetar med just nu då. För att eventuellt kunna göra någon slags liten version av det här då. Och här ser man lite mer vyn då. Här borta ligger Wellmans. Sen ser man ju då de här lämningarna efter. Man kan se delar av lämningar från valfångsttiden då. När man går där uppe så går man förbi flera gravar till exempel då. Det här är Pikes hus då. Och så delar av gasapparaten då. Ja. Och lämna den där.
Ja, just det här med jag tog bara med den här bilden för att just säga, inte lov, säga någonting om att när man gör den här typen av rekonstruktioner så är det ju väldigt bra att ha ett stort och rikt material. Och som jag sa tidigare, det finns jättemycket material när det gäller ballonghuset. Det finns också en jättefin modell här. Polarexpedition så är det ju ganska unikt med det material vi har för att återberätta den här historien. Och vi har ju inte bara de här delarna, vi har ju också... Det finns ju också just det här väldigt unika med att man hittar expeditionen och så får vi en berättelse och vi ska ju få höra mer om liksom de anteckningarna som man gjorde. Men att få den berättelsen till oss är ju ganska unikt. Det är som att man får in en slags oredigerat manus som vi kan arbeta med då. Och jag tycker att det här ingår i det. Det här är ju bilder som Stingberg tagit och det ser jag inte annat här då. Det är taget med hans kamera då. För att han har den här specialdesignade kameran då. Jag tänkte bara avsluta med att säga någonting kort just också om det här med Stingbergs arbete då. För det han gör är ju att han gör en kartering av Amsterdamöja med omnejd. Och Amsterdamöja, det är den här ön här då. Och det gör han, och nu är vi tillbaka igen den här kopplingen i Nordensjön då. Han gör ju det i dialog med Adolf Fredrik Nordenskjöld som är jätteintresserad av det här området. Och Adolf Fredrik Nordenskjöld skickar den här kartan till Nils Strindberg då. Så han utgår från den här kartan. Och det här är en karta som kommer på 1650-talet. Och den här är lite speciell. Det finns en förlaga. Den tror jag inte jag tog med mig den. Nej, det gjorde jag inte. Men en förlaga som är från 1642. Och den fick jag reda på tack vare en kartograf i Amsterdam som jag jobbat med som heter Günther Schilder. Och det är då en lite annan typ av karta, den är mycket mer handritad så här då. Men sen den här publiceras då på 1650-talet och den är ju då speciellt gjord för då valfångarna. Det som är intressant med den här är, och ännu mer på den här handritade, det är att här ser vi utmärkt alla de olika nationerna och deras... Man lämnade ju utrustning på den här tiden då. Man hade kommit dit att man hade små... Först var det tält och sen så byggde man små enkla skjul. Och sen så kunde man ha sin utrustning kvar över vintern då. Så de här kartorna kan ge oss jättemycket information. För om det är någonting som skulle vara intressant att ge sig på och verkligen rekonstruera så är det ju Smedenborg på Amsterdam. Och då skulle vi få med oss många nationer kan jag säga om man gav sig på det. Det är ett fantastiskt arbete som skulle kunna göras. Det är det här. Det här var ju den största valfångstationen som har existerat på Svalbard. Som låg här då. Och det finns jättemycket rester. Det finns mycket konstverk, det finns målningar, det finns teckningar, det finns beskrivningar. Så här finns en jättefin arkeologisk, ett stort arkeologiskt arbete som görs på 1980-talet. Det här då. Så här finns mycket data. Och det här området då har ju Nordenskjöld ett stort intresse i. Och det... han ber då Strindberg egentligen att det här borde du göra. Så 1896 tillsammans med Nils Ekholm så karterar de idag. Och det som är fint med det här det är att han sätter ut sådana här små markeringar. Så på kartan finns en markering, en punkt, för varje plats där Strindberg ställer upp sin kamera. Och i och med att här var en fotogrammetri så är det egentligen så att det här är ganska tidigt i den svenska utvecklingen när det gäller det. Det pågår samtidigt ett arbete nere i Isfjorden och göra det här. Och tack vare att Strindberg då, eller på grund av att Strindberg tyvärr omkommer då under 1897, så får vi inte det här publicerat. Så det gör det att Strindberg som pionjär inom den här typen av fotografiska arbete i Arktis, det förskjuts, det fördröjs. Det vet vi idag att han var, men det visste man inte då. Men det här liksom följer aldrig ner, utan det blir De Geer och Hamberg framförallt då. Som liksom tar det pionjärskapet då. Och man gör väldigt mycket med det. Men Strindberg har ju lärt sig en hel del från dem också då. För det som är fint med det här är att man kan alltså gå till de här punkterna. Och sen finns det då, just det här är kopplat till Göravattnet här uppe. Det ligger här uppe då. Här ligger då Annas glaciär också då. Som är ett sådär speciellt område här uppe. Det här är en direkt koppling till också Nordenskjöld då. Nordenskjöld är jätteintresserad av det här. Vad står det på den här? Och han visste ju om att det fanns en plack här uppe. Då. De tar den här bilden och de har en dialog kring detta. Då.
Och det ligger här ute då, och det är då del av ett stort monument då. När vi tog den här bilden 2022, så jag, när jag tar den här bilden så står jag liksom precis med ett halvt kliv bakåt, så hade jag rasat ner i havskanten. För att det här pågår erosion. Så att det här håller det på att erodera in. Det kommer att påverka det här området jättemycket. Och det var så här att när man gick ner här så stack det ut benpipor då. Så det ligger ju gravar här som då håller på att gå. Det ser ut så här idag. Ja, men jag kanske, hur ligger mitt med tid? Jag tror att det är dags att avsluta. Om det är någon som har några frågor så kan jag gå vidare i det här materialet. Men kontentan av det är ju egentligen det att det vi gör just nu då, det är att vi arbetar. Vi har gjort väldigt mycket bakgrundsarbete då. Men det handlar ju mycket om att organisera materialet som finns. Om det finns några frågor. Jag tror att det kan finnas några frågor här. Jag vet att det finns åtminstone en. Men innan vi ger Magnus och Håkan ordet så tänker jag en stor applåd för den här presentationen. Såklart så sitter ju Håkan här på Hällsbyn och vill ställa någon liten fråga. Och är man värd museum så har man ju liksom vissa fördelar. Så att det är klart att du blir först. Tack. Alltid spännande, Jon. Jag vill ju se allt realiserat när det är klart. Ja, just det. Men svaren är med. Jag tycker att det är så fantastiskt spännande. Och med det material som finns, det rika material som finns kring alla de här platserna. Men jag tänker när du pratar om det här med VEA och dansken och ballonghuset, så tänker jag sen, kan man få en sån upplevelse? Nu kan inte jag vänta på en miljon förstås, men jag vill ha en sån VEA-upplevelse där jag kan också höra ljudet av vätgasapparaten igång. Jag vill känna vätgasen i näsan. Är det möjligt? Och sen som man går runt det här, det tycker jag vore en total upplevelse. Mm. Det skulle vi väldigt gärna vilja genomföra också. Men jag tror att det där är jättespännande och alltså det är väl någonting som vi har diskuterat det ganska mycket just. Alltså hur levande gör man det? Och det, men vi pratade om kyla innan här då när vi hörde Jonathan. Och det är ju... men det är också en sån här grej som vi har diskuterat. Alltså hur får man det med? För det är, när vi gör de här delarna idag så kan man ju säga att dels när du har de här VR-headseten så kommer du på ett sätt lite närmare. När du går in i domen så blir det en lite annan miljö. En upplevelse av miljön då. Men du har ju ändå många saker som aldrig kommer fram i den här upplevelsen. Så det där är ju jätteintressant. Ja. Vätgasen i näsan. Vätgasen i näsan, ja. Jag vet inte vad läkaren säger om det. Men... Vi lämnar nästa fråga till Magnus. Ja, det var Magnus igen. När man tittar på dina bilder, det är ju ett väldigt kargt landskap, det är ju ingenting som växer där. Man ser också att träet ser ju relativt bra ut. Och jag förstår förstås att de har tagit med sig trä söderifrån när de har byggt sakerna. Men har de också återanvänt trä från tidigare byggnader till att bygga de nya byggnaderna? Eller är det faktiskt intakta träbitar som ligger på plats? Du menar då? Ja, exakt. Nej, det tror jag. Jag tror att de hade med sig allt virke. Här uppe fanns ingenting som de kunde ta. Däremot så har man gjort tvärtom. Så att det finns många fångsthytter på Svalbard där du kan hitta delar av det här trävirket då. Så att det har återanvänts genom åren har det gjort. Ja, just det. Det har det gjort. Så det blir svårt att dokumentera varje bräda. Ja, det blir tufft. Men man kan säkert hitta en del mest för liksom den roliga sakens skull då. Mm. Tack. Ja. Mm. Har vi fler frågor i rummet? Ingen. Och ingen i chatten. Det är inte passat två här när vi har Tiona. Håkan kommer. Jag kan bara säga då en ganska fin sak. Du visar den här bilden på det raserade ballonghuset 1898. Mm. När NATO stod på söker efter spår av André. Man kanske tänker att man hittar en brevduva kanske. Mm. Då berättas det också. Då håller NATO ett tal i gunrummet. Där alla blir tårögda. Och så skålar man för André som försvann för ett år sedan. Och sen plocka många liksom brädbitar från ballonghuset sen som souvenir. Mm. Först blir NATO så irriterad på det här, men sen tar han också en bit. Mm. Det var det varit. Just det där med, det var ju jättemycket turism upp hit också. Så det ska man också komma ihåg. Det var att alla ville ta med sig någonting. Ja, ja. Det gjorde man ju då. Så idag tar vi en sten kanske med. Sådär. Vi har ju en forskare som var med som också arbetar med just
sten. Och hon använder ett sånt här svepelektronmikroskop. Så hon tar skivor och stenar och så gör hon landskapsbilder för dem. Imaginära landskapsbilder. Mm. Som är, ja, det är otroligt spännande att se faktiskt. Mm. Så det får vi visa här i museet vid något tillfälle. Ja. Spännande. Så. Jättespännande. Och jag kan ju bara så här fascineras över det här med pionjär Nils Strindberg som ja, när man har läst och liksom hört hela historien så spelar han ju en väldigt viktig roll i allting. Ja, och den här liksom, att verkligen lyftas fram i sin pionjär inom foto är ju fantastiskt. Mm.